Tjena, Swedac här, välkommen till Nailed. Jag tror det här kom ut typ 2010 eller något sådant. Och det roliga är att versionsnumret där uppe till vänster är 0.9.1. Alltså, blir de inte klara med spelet? Jag vet, det är ute till både Xbox och PlayStation 3, Xbox 360. Men jag vet inte. Det är morgon, min röst är inte helt på G för att jag har suttit i telefon och telefonkö i 1,5 timme. Så att jag tänkte vi får väl testa och se vad det här är. För det verkar kul, det verkar som att de verkligen har fångat det här med fart i det här spelet. Mitt öga vill inte heller. Får gnugga god morgon ögonen. Är jag rödögd så är det bara för att jag är så jäkla seg idag. Jag vill bara ta den här första. Oj, vänta. Train Hard, vad är detta? Next League. Okej. Så man måste börja där. Varför står det train? Varför står det train? Ja, det är för att det är tåg. Ah, vad vitsigt. Det är mycket copyright musik. Så tyvärr kan jag inte ha någon bakgrundsmusik igång här. Vilket är lite retsamt. Jag spelar med handkontroll för tangentbordet var helt muppigt. De ville typ man skulle styra med AD. Men du skulle gasa med kontroll. Så jag vet inte hur de tänkte där. Sen är det rätt mycket små grejer här. Och så kör vi. Wow, ta det lugnt killar. Och visst det, drar man bakåt så hoppar man längre. Trodde jag. jag kom över i alla fall, men jag ligger sist. Wow! De har verkligen fångat det här med jag vet inte vilket håll jag ska ta. Lutar man sig bakåt så hoppar man längre. Lutar man sig framåt så får man bättre grepp. Wow. Lugn. Varför kör vi här inne på just... Det här var inte snällt. Nej! Det här var inte snällt alls. Där kommer tåg under här. Men det är sjua, det här är skrämmande. Man kan styra i luften lite också. Jag har ju sån här turbofart också. Kanske inte rätt... Aj! Där är ingen förare på den. Hallå, var är föraren? Ska vi in? Nej, vi ska ner här. Jag vet, men kan man köra massa olika vägval? Är jag rätt eller fel nu? Jag har inte den blekaste, nu bara kör jag. Är det en massa copyright musik, skitbra rock'n'roll. Nej, fel knapp. Massa skön rock'n'roll musik i spelet. Här måste jag nu luta mig lite bakåt så jag kommer lite längre. Bra, Swedac. Jag ligger tvåa för tusan. Det är helt galet. Emma ligger före mig. Kom igen bruden. Jag hejar på dig nu. Härligt! Det brukar alltid vara killar de sätter in i såna här spel. Är det inte mål snart så jag kan hinna prata? För att jag vet inte riktigt vad jag pratar om. Den är och... Nej! Så nära! Nu, 3000! David körde förbi mig. David! Inte snällt av dig. Jag försöker mest hålla mig på... Jag kunde inte bestämma mig. Jag försöker mest hålla mig på banan. Jag måste använda min turbo. Så. Jag hör någon som är jättenära mig. Där var han också. Och så ska vi till höger här. Jag kan detta nu. Så kör vi turbo. Ingen krock nu. Kör vi turbo igen. Gjorde jag bort mig nu. Så var det för att komma längre va? Jesus! Jag klarade det igen! Jag trodde jag skulle köra in i tåget. Jag klarade det igen! Jag leder! Fick jag inte en massa på... Fick jag... Trea! Så retsamt! Jag skulle säga, fick jag inte en massa poäng för att köra på tåget? Va? Du ligger etta! Jag har ingen aning hur ni väljer att göra att jag kör här. Så det är rätt kul att det är lite olika vägval men ändå samma bana. Nu bytte de låt där, ser ni. Tyvärr är det copyright musik. Det här spelet är inte dyrt just nu. Är det inte.
Så att jag rekommenderar helt klart att ni köper det. För att jag köpte det inte på Steam. Jag tror det var Indiegala jag köpte det på. Men det finns ju på en massa såna här olika ställen. Nej, jag vann inte än. Jag vann inte än. Är det korrekt svenska? Vart är det jag ska här? Nej, jag trodde jag skulle klara den för första gången. Jag leder en, men jag hör någon jättenära mig. Jättenära. Nu har jag snart använt upp all min turbo. Ska vi krocka med några tåg denna gången också? Och där hade jag gärna velat komma in. Jag vet inte vad där är. Så. Ta det lugnt nu. Jag sitter för långt i... Megastunt. Jag hoppar fram och tillbaka från micken här så att jag vet inte vad jag är eller vad jag heter eller någonting snart. Så. Jättebra. Vi tar det försiktigt nu och så kör vi grupp. Oj, där skulle jag nog inte slösat allt för då kom jag helt fel. Jag spottar, vad är det med mig? Det är liksom tredje gången jag gör det nu i inspelning de senaste dagarna. Oh! Jag tror det kan ha att göra med att jag har börjat ta hand om min röst lite mer så jag dricker massa vätska. Så jag har massa vätska i munnen när jag sitter och pratar. Plus att jag kanske är lite tröttare ibland när jag spelar. Då är man lite flabbigast i munnen. Då hänger munnen där. Vi kan köra turbo här nu, tror jag, om jag hittar rätt knapp. Den var det. Jag fick någonting. Jag fick någonting. Det ska vara rätt kul att testa det här med musik också. Typ när vi inte spelar in. Men det har jag inte gjort nu. Det enda jag har kört här före, det är tutorialbana. Men det här går ju skitbra. Kolla. Jag glänser. Jag glänser som den stjärna jag är. Och jag flyger som den sveda. Waiting for the players. Woohoo! Kolla. Kolla, han kör fast han inte höll i den. Kan jag få honom att krocka? Nej. Emma blev tvåa. Wow. 22 sekunder vann jag med. Vad jag blev lycklig. Ja, de har verkligen... Alltså, vad fan? Det perar nästan i magen så fort det går. En stjärna, vad är detta? Är det mer lopp på den? Eller ska jag välja där? Jag vet inte. Ah, okej. Där var jag på den. Den här heter Waterfront Patrol. Vi kör den också, sen har vi testat detta spelet. Förbannat trevligt spel faktiskt. Okej! Jag tror inte jag vinner denna banan. Eller i och för sig, de lämnar ju faktiskt utrymme för att kunna bli sist på en bana och sen lära sig banan till nästa. Alltså så att man ändå kan ta ifatt sin lilla seger. Hur kan ni... Oh, lugn. Där är... Det är en bred bana. Där är plats till alla. Där är plats... Oj! Oh. Man ska nog inte köra på dem som sprutar ut vatten. Tror jag inte. Var går banan? Där går... Åh! Oh. Okej. Felknapp. Men det gick bra ändå. Jag leder redan. Alltså jag är förbannad bra på det här. Men alltså sån här bilspel, det är ju någonting som man växte upp med ganska så bra. Bakåt så kommer man längre. Det var kanske inte så bra idé där. Så nu var det folk som körde under mig. Så inte, nu är de i fatt. Här kan man välja. Då väljer jag här, jag vet inte om det är bra eller dåligt. Vi gör så här. Och sen måste... Jag har ingen aning var jag ska landa! Här någonstans. Ta bort lastbilarna när vi kör racerbil här. Racercykel heter det kanske när vi... Jag vet inte vad det heter. Jag trodde det var någon som kom där, men det var fåglar. Så att jag hoppade åt sidan för att inte krocka med dem. Men det gick ju jättebra ändå. Nej! Tusan, jag hade för dålig fart där. Nej! Så nära. Min handkontroll, sladden kasade ner för mitt ben. Den hänger jättefel nu. Den sitter fast. Nej, vad jobbigt. Jag kan inte göra något. Jag kan inte göra någonting. Åh, det här kommer inte gå bra. Flytta på dig. Kan jag inte få honom att krascha? Det var synd. Det hade varit roligt. Så. Nej. Åh!
Nej, vad coolt, så att man kan en... Alltså det här är ju skitbra. Varför var inte det här spelet större? Varför var inte det här spelet större? Alltså varför är det inte mer välkänt? För det är ju coolt så in i helvete rent ut sagt, om man får lov att svära. Och det tänkte jag att ja, men det får jag väl lov att göra idag när jag känner för det lite så här. För att det är ju, alltså det är så välgjort. Nu ska vi se, jag får inte slå huvud. Nej! Åh, ta bort den här sladden. Så, nu har jag full rörelse igen. Var är jag nu? Där uppe var jag körde på vägen innan. Nu kör jag under vägen. Nej, vi kommer här. Men man kan typ köra ner på sidorna om man känner för det. Okej, okay, jag väljer att landa här för att få lite extra fart. Och nu kommer jag under banan. Och så kör... Alltså, det här är ju askult. Där fick jag skilja mig själv. Hur långt är de där efter mig nu? Kan jag se det någonstans utan att köra ihjäl mig? Nu är det så här man skulle haft någon bredvid en som kunde sitta och berätta det där. Där vågade jag inte gasa för då kände jag att jag hade fått någonting i huvudet. Det roliga är att jag har ju faktiskt inte tagit samma väg. Åh! Oh, jag klarade det! Au! Jag hör där en någon... Nej! Fyra! Fyra för tusan och vi kan inte ha långt kvar. Sista varvet är vi inne på. Det är det att jag har ju inte hamnat på samma vägval två gånger. Så ska vi upp här. Jag tror att detta är det bästa att köra. Jag vet att man kan ramla ner där också. Tidigare. Åh, oh, kom igen! Kom. Fan! Tvåa. Jag tar detta hållet för det körde jag första varvet och då gick det bra för mig. Så det är nog... Det var någon som kom långt till höger där. Det är coolt detta spel. Varför är det inte större? Varför är det inte mer välkänt? Är det någon av er som har spelat det? Så skriv det här i kommentarerna. Och jag måste säga att jag verkligen, verkligen, verkligen... Woo! Rekommenderar spelet. Upp, så... Här kom vi inte innan. Hoppsan sa talalalalala. Det här måste vara den snabbaste. Det här måste vara den snabbaste, helt klart. Åh! Ja, jag fukade inte upp när jag kom på detta hållet. Det är där jag brukar... Det är där det har hänt att det har gått dåligt för mig. Typ varje gång nästan. Här har ju faktiskt kommit typ samma... håll varje gång. Nej! Vad är det som låter? Vad var det som lät? Jag hör någonting som... Var det någonting där jag var på banan? Är det mål? Är det mål? Är det mål? Yes! Så jag dominerar ju detta. Totalt dominerar Danny David Charles. Kolla. DDD CCG. Det måste vara en hemlig kod. 10 sekunder bara. Den var lite svårare den här banan. Var den... Men det är det att jag kom i olika vägval hela tiden också. Det här är en som heter Vehicle här nere. Aha. Åh. Oh. Hade jag kunnat välja en sådan? Varför hoppar du ner där? Jag vill att du ska vara kvar. Så okej, okay, de har samma. Så det är skitsamma vad man väljer kanske. Man kanske har svårare för... Det är precis samma där till höger. Sen är det ju exhaust och sådant kan man ju bygga på tydligen. Där får jag mindre boost men jag får högre boost regeneration. Det är bra. Nej, det här får jag göra själv. Ska inte sitta och dra på er med. Det spelet var kul. Jag måste rekommendera det. Jag måste helt klart rekommendera det. För att det är sånt där liksom... Kör med handkontroll för det första. Det är sånt här liksom, jag har tid över eller jag har bara lust att sitta och ströspela lite. Kanon detta spelet. Neil, där har ni titeluringen där uppe till höger också. Det var alltid för mig i alla fall för det här avsnittet. Ta ett lugnt, ta ett hår och glöm inte dela mina klipp för ni hjälper mig jättemycket och ha en alldeles fantastisk dag. Adjö.